När Tommy och Ann-Charlotte träffades befann sig båda två i relationer, där de inte var särskilt lyckliga. Men så slog det gnistor mellan dem, och tur var väl det. För efter mycket om och men så bestämde de sig för att ge kärleken en ny chans. Jo, jag var ju gift, men jag bodde i garaget. När man förlorar makten över sitt liv så måste man gå, i terapi. Ann-Charlotte och jag har bestämt att det ska vara vi och vi älskar varandra. Sedan är det som för alla par, en kamp att hålla i, säger Tommy i en intervju med Allas. Ann-Charlotte är 20 år yngre än Tommy, och han berättar i samma intervju att hon ruskar liv i honom. Det som fick honom på fall var hennes positiva inställning till livet. Jag avundades hur lätt hon såg på livet, det syntes så tydligt i både hennes ögon och leende. Och det var en kontrast mot mitt sätt att se på saker och ting. Jag är en tungsint jävel, säger han till tidningen. För att hålla kärleken vid liv har Tommy tidigare berättat för Aftonbladet att det är viktigt att fortsätta ha roligt tillsammans. Att man fortfarande kan ha kul och säga saker som får den andra att skratta. Och att göra saker ihop, men samtidigt få egen tid. Det är jätteviktigt. Det är väldigt lätt att gå på varandras nerver annars, sa han då.